Max, sätt dig. Ja. Är det? Är det?
Okej. Okay. Oh. Joel, Vira!
Ja. Nej. Ja. Det stannar du. Va? Nej. Nu är det tjockt. Nu så jag ska köra med de stora. Ja, du yes. Ska stanna ner. Jag vill bara sänka. Han får sänka. Får jag sänka? Ja, tack så mycket. Lägger på blå! Kör i kappa! Kasper! Du kör! Kör! Den här räddar han. Det är omöjligt att han sätter. Ja! Yeah.
Du tippade mig rottla bortar och sen ramlade jag med min huvud först i isen. Ja, det ska bli ett mat. Ja. Broder. Ja, vad är dina fortsätter? Ska du köra? Hur går? Jag ska väl köra med andra bilar. Vänta, vi kan väl ta in en stor med oss. Vi kan väl ta in en stor kille? Nej, vi leder ju inte. Okej, nästa då. Jag. En, två, tre, fyra. Oh!
inte någon som kissar. Och kissa. Ska jag köra med de stora? Oj! Stopp!
Dennis, hem! Oh! Vad fan tror att du gör det? Hej! Men vad fan gör du? Riktigt! Det räcker! Riktigt jävla! Nils, vi fuskar inte alls. Nej. Vi fuskar verkligen inte.